sound on AF Bye-bye. ดูเหยียดก่อนนะสวัสดีจ้ะตอนนี้เราก็พากันมาหยิบติงค่ะมาเบิ้งเขาเอิ้นว่าอย่างบ้านเขาอ่ะมาเบิ้งรถโชว์รถนะจ๊ะเนาะวันนี้พวกเขาอะไรมาได้พี่น้องหนาวจ้ะก็เลยบ่ค่อยหลายคือจังปีที่แล้วคนมาหลายสำหรับคนบักหลุด เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนิดนึงนะจ๊ะตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มสองทุ่มครึ่งพี่น้องปักปักสบลุลิตรอุ้งสปอตรถวัยรุ่นนะจ๊ะสมัครอะวัยรุ่นนะจ๊ะพี่น้องมาเบิ่งเฮากับวัยรุ่นอยู่เด้วัยรุ่นเหลือน้อยแล้วกลับมาเบิ่งพาลูกชายมาเลาะอ๋อ is it ขอไม่เตลุกอีดันแฮดอ่ะว้าวเอคาร์บอนไฟเบอร์ they are different carbon Åh, Eliasson. Eliasson? Då ska jag köra. Katjanam. Ja, om jag har spott måste Katjanam stå på min bil. Så där. Inne bakom den svarta grillen. Jaha, då är det inne. Ja. Det är svarta. Är det hjälp? Förstärkning. Jaha. Men varför har man sådana som hänger där fram? Så. Vi också har fint. Vi har skaffat också nya däck. Rådet har också lämnat mig med en gång. Pung ska pjärn. Det här är också spott med en gång. 400 hästkraft. Så presenterar sin. Det är våran. Stark motorn. Har fixat klart. Fiskar många här nu. Presentera sin bil också. Rod ของตัวเองก็เอามาโชว์นะจ๊ะ คนบ่ค่อยหลายปานใดจ้ะปีนี้หนาว Porschen så har du den V8 och byter på den Mercedes. Så kombi för dem. Det är galet. Mm.
snygg den här bilen. Ja, men vad är det för den röda? Mazda. Är det Mazda? Det är gammal modell, eller? Ja, Mazda 6. Inget speciellt. Man har säkert fixat lite på någon sån. Men den är RS3. Ja, den är S3, ja. Det var två jag har sett nu. Där borta också är S3. Ja, just det. Ja, exakt. Helt svart, rutor allt. Den som vi har, fast mycket äldre, utan kombi. Den är galen, är M. Va? Jättegalen är. Mitt är vad i Lund, Pinong, öj. Man sitter och väntar. Jag tror att det kan de sitta kvar i bilen. Så de väntar. Ja, häftig bilar, men inte så många som förra året. För det var många som kom. Nu snart. Det är tyst. Påstå. Man kan fixa också motorn. Volvo. Wow. Wow. Ja, du. Ja. Är det kul? Så mig? Nåu. Men det är så kallt. Ja, nåu mak lej. Kom på här nej. Har vi gas? Ja, ja, ja. Det är vi ska gjep mun kan lä. Lan. Lan ก็ kiểu khọt พี่ nong ơi. อยากไปขับแข่งกับเขาป่ะนะเออจะตัวอะไรอ่ะเออนะเออนะแต่งอืมนูเข้ามาแดนว้าวเอรสตรีมแดนว้าวโอ้โหยอฮันวิซาซินบีนฮันฮอยเฮฟติกบีนden kör in. Wow. Han gick lite runt och runt. Så det är en. Där går enนู้นเขามาแดนแฮฟติกสมดุเย็นละเล็กแดนแฮฟติกเวียนสมดุนี้เย็นละหนูเขามาหันนี่ว้าวคอร์ลาแดนฟลิปเอ้ยดูเกาหลีจะมาสมดุนะสมดุก็สาวที Oh, where is it?
Va? คนกับประถาเบิ้งนะพี่น้องมันก็แฟนว่าเราตำรวจมาแล้วมาจับคนละบาทเนี่ยมาแล้วจมผู้หาวนั่นเราบ่ได้พาหลานมาเบิ่งรถโชว์พี่น้องมีนี่แชมป์ป้า
ันนะว้าวGulling. Oh, we're at the Gulling.